Hur var det att komma in som ny i Snabba Cash-gänget? Ja, hur var det? Det var initialt ganska nervöst. Jag kände liksom att det fanns mycket funderingar runt vem jag var och vad för typ av film jag skulle göra och hur ska relationerna funka, såklart. Mm. När man regisserar och castar själv så har du den tryggheten som bygger man upp när man väljer sina skådespelare och säger så här: jag såg det här i din profilm som jag gillar och vi ska utveckla det vidare. I det här fallet är ju allting omvänt, så att det är en nervositet för mig att jag ska hitta ett språk som varje skådespelare förstår och är med på, och sen att ta hand om deras karaktärer på ett sätt som, som de är med på. Och liksom, ja, så det var att knyta ihop säcken, för nu fick den liksom färdiga karaktärer plus att skådespelarna redan har gjort dem. Exakt. Rollerna. Där har det är ett pussel med, om man ska liksom försöka få ett motiv. Några folk har spridit ut pusselbitar och försöker få det att kännas som att det sitter ihop så bra som möjligt. Mm. Det är krångligt faktiskt. Om du får välja de andra två, ettan och tvåan, vilken av de Snabba Cash-filmerna föredrar du själv där? Jag tycker de har båda kvaliteter. Jag gillar dem på olika sätt faktiskt. Jag tycker liksom ettan har otrolig energi och liksom, det finns fina ögonblick i och den var ju också på ett sätt lite en genre man inte hade sett på det sättet i svensk film. Och jag tycker det finns jättefina ögonblick i tvåan också, som kanske jag uppfattar som lite mer, något mörkare och mera melodramatisk, om man säger då. Och då fick jag välja att göra någon av de andra två delarna, eller nu vi kan ta med tredje, nu när du har fått göra tredje, om du ser tillbaka, vilken av de här tre delarna skulle du helst ha gjort? Nej, men det är klart att, alltså det är klart att det finns ju någonting i att om jag skulle liksom göra en ny trilogi, om man säger, så är det klart att det skulle vara, det är ju väldigt roligt och just av den, just den anledningen att kunna sätta stilen och sätta skådespel, det är ju fördelen med att göra den första filmen. Och förväntningarna är ju kanske inte på samma sätt som när du gör trean av en väldigt framgångsrik trilogi. Då finns en fanbase och det finns folk som jämför den med de andra filmerna och så trean har ju nackdelen av att det är svettigt att göra Gudfadern 3, det är svettigt att göra trean i vilken sammanhang som helst, såklart. Så det. Vad jobbar du med för någonting nu? Ja, jag ska skriva, tänker jag, under hösten. Okay. Jag ska skriva, jag ska skriva klart en thriller jag påbörjar skriva. Jag ska påbörja, jag är i väldigt tidig fas att påbörja en thriller som jag skulle vilja regissera själv. Okay. Och så skriver jag en thriller åt Mani som jag gjorde Thriller. Ja. Thrillern du ska avsluta, kan du ge någonting om vad det handlar? Alltså den är så långt jag hunnit på den nu då, så kan man säga att den handlar om en av världens bästa fotbollsspelare. Okay. Som spelar Barcelona. Av sommarställe på västkusten, och han lever det liv som man lever när man är liksom en av världens 5-6 bästa fotbollsspelare i världen, med sponsorer och fruktansvärt mycket pengar och tryck, och plötsligt får han ett avskuret barnöra skickat på posten, och det visar sig tillhöra ett fadderbarn som han har i Mexico City. Han är själv från Mexico City. Okay. Och sen så kan man säga att filmen handlar om en resa. Det är då ett fadderbarn är kidnappat, och det handlar om då Carlos försök att rädda pojken som är kidnappad. Mm. Då återvänder han tillbaka till sin hemstad. Det låter riktigt spännande, men jag hoppas den blir gjort. Jag hoppas den utspelar sig delvis i kartell, alltså i mexikanska karteller. Han har visat sitt förflutet i kartellerna själv då, alltså. Ung pojke. Jag tycker att det låter spännande i alla fall. Jag tror att det kommer bli spännande thriller. Ja. Hur var det att ta an den här trean? Det är ändå
ettan succé, tvåan också. Det måste ha varit rätt så stor. Det är lite pressat läge faktiskt. Ja. Nej, men det stämmer. Det är ju otroligt höga förväntningar på filmen publikmässigt och konstnärligt. Så det, ja, det är ju att hantera de förväntningarna då. Också genomdriva en egen vision. Nu fanns det i första mötet redan med Fredrik som producerade filmerna, så sa han att du har möjlighet att lägga det nära ett av tvåan om du vill, men du kan också få om du vill arbeta filmiskt annorlunda så går det bra också. Så att det passar jag på att ta chansen att göra det jag själv tyckte skulle vara roligt. Ja, så det var liksom moroten väldigt mycket att kunna få liksom fortsätta utvecklas i sitt egen stil, liksom inte behöva plagiera. Inte bara bygga vidare bara för att det var så det var. Nej. Film 2 eller liksom. Nej, så delar av klippstilen och delar av den visuella stilen och delar av även musiken som kanske var mer syntbaserad än i en orkestermusik i den här filmen. Och på sätt och vis är den mer gammeldags. Den här filmen tror jag uppfattar det som kanske ett av de två har mer inspirerad av kanske Dardenne-bröderna och Paul Greengrass och liksom ganska europeiska influenser liksom. Även om Paul Greengrass numera jobbar i Hollywood då, så är den här kanske mer vad ska jag säga, mer på ett sätt och vis mer teatral egentligen där. Och mer inspirerad av kanske, ja, jag är ju ganska inspirerad av amerikansk film också. Avsluta med fråga igen om filmtips. Har du något? Har du sett några bra film sen? Ja, sen vi såg sist såg jag en film som heter The Master. Ja. Som är fruktansvärt bra. Det är ett stort filmtips. Sen såg jag Les Misérables. Ja. Som jag tycker var fruktansvärt bra. Jag såg This is 40 som jag tyckte jättemycket om också. Mm. This is 40 är liksom kanske inte hans allra bästa film, men den är väldigt bra tycker jag. Ja, jag får tacka så mycket.